Men vi börjar med Sebastian Siemiatkowski som är vd och grundare av Kreditor som är betalningslösningar på nätet. Och ni har gått från 0 till 180 på 5 år, 180 både miljoner och anställda tror jag. Nej, omsättning men inte anställda. Okay. 120 anställda är vi. 120, ja men det var ganska nära alltså. Vi vill gärna höra hur detta gick till och vilket stöd ni fick. Om det var någonting ni inte fick som ni behövde och hur ni har löst den här framgången. Så, varsågod. Tack. Till att börja med måste jag säga att jag satt ju och läste igenom den här rapporten här idag. Det var väldigt intressant därför att det var väldigt kul att se väldigt mycket saker som jag håller med om står i en rapport. Kanske kan bero på att jag också var intervjuad i förra rapporten så att det finns en viss koppling. Men jag tycker det är väldigt bra och det är väldigt roligt att läsa och även nu när jag sett var ju tyvärr, hade styrelsemöte då så jag kunde inte vara med från början men sett lite grann av det som sagt så mycket av det kommer faktiskt återkomma för det är mycket som jag håller med om och som jag själv har lärt mig på vägen. Så här är det, jag älskar att stå och prata om Kreditor så att, eftersom det är vår lilla bebis. Så finns en viss risk att det kommer gå väldigt, väldigt fort här. För jag ska hinna med så mycket som möjligt på mina 10 minuter tänkte jag. Kort bara så ni vet, funkar den här eller? Nej? Då får jag så här istället. Så. Kort vad vår affärsidé egentligen när vi startade var att folk som handlar på nätet känner oro för att lämna ut kortnummer, betala i förskott. Det kände man sig olustig inför. Samtidigt så tyckte e-handelsföretagen att bara skicka iväg en massa prylar och så hoppas att någon betalar. Det var ganska olustigt för deras del. Så att vi skapade ett företag vars hela tanke egentligen var att gå in som en mellanhand och se till att kunden får betala mot faktura, vilket de känner sig tryggt. Man får hem prylarna och sen pröjsar man för det. Och den som säljer får betalt av oss. Alltså för e-handeln är det lika enkelt som att ta betalt mot kort. Och därmed så skapade vi det som blev Fakturera mig. Som är vår lilla logga som idag finns på ungefär 4000 e-handelssajter i Norden. Primärt i Sverige. Det här tycker jag är en rolig bild. Det är nämligen så att Handelshögskolan som ni säkert känner till är ju delvis privatfinansierad. Och ganska tidigt så kom vi in på Handelshögskolans inkubator. Och då så var det här precis samtidigt som The Apprentice gick på tv. Man hade det med Trump och allt annat. Så det var ju mycket med inne det här med att dokusåpor kring entreprenörskap. Och det vill man göra även på den här partnerdagen då. Då bjuder man in hela svenska näringslivet och sen så är det någon typ av aktiviteter för dem. Och just det här året så anordnades det en aktivitet där 3 stycken företag från inkubatorn skulle få presentera sitt case. Och sen var det en jury här. Och ni ser det är Stefan Persson och Marcus Wallenberg, Peggy Bruzelius och en massa sådana här högdjur som skulle bedöma de här affärsidéerna. Och som ni ser där så ser lite moloken ut. Och lite mer långhårig än jag är det också för den delen. Hur som helst, anledningen var faktiskt att vi blev fullständigt sågade. Så vi kom faktiskt sist i den här tävlingen. Och det är någonting som vi gärna berättar om kan jag säga. Hur som helst, så det var lite tungt sådär. Vi hade inte ens startat företaget och jag har precis blivit sågad av de här människorna. Och jag kommer ner där och vet inte riktigt var jag ska ta vägen. Och då kommer faktiskt fram en äldre herre till mig och säger så här. Hörru, och nu kommer jag faktiskt svära för det var det han gjorde. Så han sa så här, skit i vad de där säger. Bankerna kommer aldrig fatta vad som händer och bara kör. Och det tycker jag också är en fantastisk story. För att jag funderar fortfarande på om jag ska sätta ut en stor sån här wanted i dagens industri. Liksom. Var är du? Kom tillbaka, jag vill tacka dig. För det här fantastiska stödet. Så att det här med mentorskap och att faktiskt det finns någon som tror på din idé är ju så enormt viktigt. Det här är vårt första kontor jag visat. Och då satt jag här. Så att Viktor där och Niklas där, vi är 3 stycken grundare tillsammans. Det här är då i Handelshögskolans dåvarande tjänsteinkubator. Där vi sen hade Ulf som väldigt god mentor till oss. Du satt här Ulf va? Uppe på höjden. Och när vi startade företaget så för vår del så en av de viktigaste sakerna som vi fokuserade på från början var legitimitet. För att här är ett företag med 3 stycken 23-åriga killar som ska hantera en massa pengar åt en massa företag. Och då var det väldigt viktigt att ha legitimitet. Och hur skapar man då legitimitet? Det gjorde vi i alla fall genom att ha en väldigt proffsig hemsida. Gärna ha ett telefonnummer med många nollor på slutet. Och lite sådana där saker. Och det var lite roligt här för det satt ju en massa andra studentföretag här omkring. Och när vår första större kund kom på besök, för han ville ju givetvis se och det var ett nystartat företag som han skulle jobba med, så ville han se. Så gick han runt här i lokalen en stund och efter ett tag så förstod jag att han trodde att alla andra studenter var anställda hos oss. Men jag sa faktiskt ingenting, jag lät dem tro det för att jag
Tyckte det var bra sen. Hur som helst. En sak som jag gärna pratar om, det är det här att se igenom mönster och våga ifrågasätta. Det är något som jag både pratar med anställda om men andra, även när jag träffar entreprenörer ute. Och då tycker jag den här är väldigt rolig. Handels utredningsinstitut gjorde en undersökning där de frågade så här: hur betalar du på internet? Så här såg det ut då, 45% kortbetalningar direkt och faktura och sådär. Och sen då så gjorde de samma fråga 3 år senare. Och då kanske ni såg att faktura gick ner ganska kraftigt. Även lite grann kort och direktbetalning gick upp. Eftersom vi bara jobbar med fakturabetalningar så är det här en väldigt oroande trend för vår del. Det borde vara väldigt oroande för vår del. Men det är ju som så att det finns någon väldigt, väldigt enkelt fel i den här undersökningen. Och det har med hur frågan är konstruerad att göra. Och det där tjatade jag om i många, många år på det här Handels utredningsinstitut. Så till slut så frågade de det här istället. Och då helt plötsligt så blev resultatet lite annorlunda. Och det där är någonting om det här med vedertagna sanningar. Alltså jag tycker så extremt mycket företagande handlar om att bryta mot de vedertagna sanningarna. Våga gå mot strömmen och våga göra någonting som är annorlunda. När vi startade med faktura så sa alla, vad håller ni på med? Det är stenålder, det är kort som gäller. Och nu så växer faktura på bekostnad av kort faktiskt. Så den är lite intressant. Oj, den där gick sönder, vad synd. Det var lite grann, jag ska bara visa hur det har gått för oss egentligen. Vi lever ju per transaktion, så att varje e-handelsföretag som är kopplat till oss så får vi en liten del av den transaktionen som går genom systemen. Och det här är ju hur e-handeln egentligen har växt och vi har växt sedan start då. Här var också kort bara lite omsättning och vinst. Vi startade 2005, gjorde 1,5 miljoner i vinst eller något sånt där. Och sen så har vi då vuxit till jag tror det där är 10 va? Och sen 30, 90 och i år räknar vi med att göra ungefär 200 miljoner i omsättning. Vinsten förra året landade på ungefär 12 tror jag efter skatt. Så det har gått ganska fort och det har varit väldigt stressigt. Och vi har jobbat väldigt mycket och det ska jag också återkomma till. Lite kort ska jag avsluta bara om kreditor här. Bara så att få lite grann perspektiv på vad vi har gjort idag. Det här är vår tillväxt från år 1 till år 4. Och den som vann Supergasellen, Dagens Industri brukar ha en sån här, de hade en tillväxt om 2600%. Och nu tänkte jag faktiskt det här, inte bara för att jag är kaxigt glad för det här, utan också för att det var faktiskt det första tipset här till inkubatorn, något som måste berätta om att vi får inte vara med i den här tävlingen för vi registrerade bolaget i februari. Så det första året räknas inte för det är bara 11 månader. Så första tipset är registrera bolaget i december så ni kan vara med i alla såna här tävlingar så att det räknas liksom. Så det är en viktig grej som vi... PR är ju annars ett väldigt, väldigt viktigt, bra sätt att gratis komma ut och skaffa kunder. Det har vi verkligen lärt oss. Vad har jag lärt mig? Det här är ett citat. När det blir riktigt jobbigt och klockan börjar bli 3-4 på natten kan man ta fram kallt vatten och stoppa fötterna i. Då orkar man lite till. Det är inte jag som har sagt det utan det är allas vår superentreprenör Ingvar Kamprad som har sagt det. Det är väl egentligen liksom så att det finns ingen substitut för vårt arbete. Och det har jag också tycker jag återkommer i rapporten ganska återkommande vid flera tillfällen. Att det här är något man bara måste inse liksom, och entreprenören måste inse. Alltså när vi satt på inkubatorn på Handels så vi var kanske 10 företag där. Det var 2 företag som satt och jobbade mycket. Resten tyckte att det här var någonting man gjorde mellan föreläsningarna och när det blev tentaperioder då var det ingen som satt där. Alltså någonstans, och den kopplingen till vilka som faktiskt finns kvar idag och jobbar kontra hur många, alltså man vill gärna göra det här till en väldigt stor science och det är liksom så här och vad är det som påverkar alltihopa, men det finns ju något som är väldigt enkelt samband. Lägger du ner många timmar så händer det någonting, lägger du ner få timmar så händer det inte så mycket. Mycket mer komplicerat än så behöver det inte vara. Så jag tycker det är en ganska enkel slutsats som jag har lärt mig i alla fall och som jag försöker lära andra. Det här fick jag från rapporten. Jag tyckte det var så jäkla roligt. Jag skrattade när jag läste det här. Jag misstänker att det kan vara lite taget ur sitt kontext också. Nej, du vet vem det är. Jag tänkte inte nämna det. Alltså? Det sades av en av personerna som satt samtidigt med mig. Okej. Jag tycker det är hemskt kul av många olika aspekter. Själv för att jag själv är en sån här jävla telefonförsäljare. Så att, ja. Men allting är ju sälj. Och det har ni också återkommit till mycket i rapporten. Men det tycker jag liksom... Det kommer fram på lite olika sätt som ni pratar om paketering som jag kommer återkomma till också. Men när jag står här just nu så står jag ju säljer. Eller hur? Och jag berättar om någonting för er som jag hoppas att ni kanske går och berättar för någon annan. Att det där var ett häftigt företag eller någonting. Och sen kanske någon
kompis till er söker jobb hos oss eller någonting annat. Så att, liksom, alla situationer är någon typ av försäljningssituationer. Om jag är ute och träffar investerare, om jag är ute och träffar kunder, när jag pratar med en journalist. Sen får man ju försöka anpassa sig efter budskapet. Jag kanske är mer ödmjuk ibland och när jag är och pratar med personalen så kanske jag är mer kaxig och försöker spåra dem och sådär. Men allting är ju någon typ av sälj och presentation. Det är ju så enormt viktigt.